Efter besöket sa Adelsohn att han skulle kunna vara beredd att bada i kylvattnet som omger kärnreaktorn. Det är ofarligt. Av det enkla skälet att det görs mätningar av radioaktiviteten. Chefen här uppe sa det att han kunde inte ens tänka sig möjligheten av en enda situation där någon människa inom en kilometers omkrets av det här verket skulle kunna komma till skada. Read my lips, take dictation.